Vi har samlats här idag därför att någon av oss har gjort sig extra förtjänt av en päronsoda. Mannen i fråga, eller snarare päronet i fråga, är Lars-Bertil här bakom mig. Lars-Bertil, genom en varm applåd! Otäck Tommy? Otäck Tommy? Otäck Tommy? Ja, ah, hej, jag heter Cindy. Jag bor på Blåbärsvägen. Skulle bara ha hjälp med en tvättmaskin. Blåbärs, ja. Ja, jag kommer direkt. Ja, men gud, så jävla bra. Tack. Tack själv. Ja, hej. Bra, hej. God afton och välkomna till Rapport. Skolverket ställs nu inför en grundlig undersökning efter gårdagens hemska avslöjande som chockat en hel nation. Vi har som vanligt Sune Haraldsson i fält. Förra veckan avslöjades det om den nu 20-åriga mannen som ska ha gått större delen av sin skolgång i samma klass som sin far. Hur kunde detta ske, undrar man? Var politikerna, lärarna och Skolverket när man behövde dem? Det här är Pelle. När Pelle var 13 år hamnade han i samma klass som sin far. Den då 33-årige pappan hade stora studiesvårigheter och skulle gå om sitt 20:e år. De hamnade nu i samma klass. Ja, det var ju någonting man såg fram emot. Man började i samma klass. Pappan var som alla andra pappor. Han var min hjälte. Har du gjort klar läxan nu då? Pelles pappa börjar snart utnyttja sin sons läshuvud. Han blir ledare för klassens coola gäng och utnyttjar Pelle som håller tyst under skolgångens resterande år. Lärarna vägrar att ingripa trots att det sker mitt framför deras ögon. Vi har kontaktat pappan för en kommentar. Hur förklarar du det här? Det är bara ett humorprogram, va? Ja, men vi har ju bildbevis på att du går runt med en yxa och bär el åt på skolan. Ja, det du har sett, det är sant helt enkelt alltså. Det är inget riktigt. Mm. Och nu över till vädret med Håkan som jag tror har en hel del kiss och bajs humor att bjuda på. Eller hur, Håkan? Hans, det stämmer. Ett lågtryck med kissblandat bajs är på vägen över landets västra delar. En och annan diarréby kommer att göra livet surt för västkustborna och vi kan anta att det kommer lukta riktigt dåligt framåt kvällen. Tisdagen bjuder på pruttmoln från Polen som drar in över de östligare delarna av landet. En och annan gaspartikel kan landa över västkusten som kommer att få en tuff vecka. Stanna inomhus i den mån det går. Onsdagen blir smått katastrofal då vi har en stormby som förväntas dra in söderifrån med hundbajs, konkelbär och annat äckligt. Även en gulaktigare sörja förväntas lägga sig över Norrland som får ta emot värst. Det var allt från vädret ikväll. Tack för oss.
Fan, skulle behöva lite lunch imorgon. Jag vet inte fan vad jag ska käka. Ja, men testa en sån här black and white. Grymt gott faktiskt. Ja, fast jag kan ju laga hur mycket egen mat som helst för det där priset. Du får ju ingen kartong eller plastförpackning då, men visst, det är upp till dig. Ja, ja, du har rätt. Jag tar den där. Skrika, smäll gatan. Kommer dit. Han ska ju liksom ha alla brudar. Kommer han fram till mig och bara, hör du, jag sitter med typ 10 brudar. Om det är det mena, säger jag. Och ja, jag drar fram butterfly. Tjena! Hej! Tommy Otäck här. Du ringde i höstas här och ville vara någon tvättmaskin här inne som var... Ja gud, ja men den är lagad. Den är lagad? Ja. Ja. Det tog lite väl lång tid. Ja gud, du kom aldrig så vi ringde en annan. Ja, okej, okay, ja. Ja. Men vi har köpt en tv här nu, om du kan komma in och hjälpa oss med den. En där, tv? Kanske. Ja visst, jag kommer in och kolla på den. Ja men gud, superbra. Ja, för Stefan har vet du köpt en sån där boxer och vi får inte igång den och jag blir tokig. Vi har varit utan tv nu. Lugn, jag kan ju inte ett skit om det här. Nej. Men vi kör på här. Okej, okay. Ja men absolut, vi försöker i alla fall. Ja just det, ni kör high definition här borta. Ja precis. Ja. När jag skrev min bok Möte med människor, då utgår jag från ett antal historier som jag personligen har upplevt och som jag har tagit stora intryck av. Och historier som har satt djupa spår i mig. Och att skriva den här boken var också väldigt utvecklande för mig. Därför att då gör jag en resa i mig själv. Jag rannsakar mig själv och mitt egna liv. Och det är väldigt givande. Och därför skulle jag vilja uppmana alla att skriva en bok. Lugn, Kenneth Henry. Jäkla flugsfan min! Thank you.
verk. Well, I guess we all live our lives in search for something greater. In search for something more than just waking up in the morning regretting what you didn't do yesterday. And someday, you get to a point when it's time to let yourself go. You don't need no destination, just a faith to keep you walking towards the horizon. That's what my friend Kenneth Henry did, and that's what makes him my hero. My name is Hardy. And I'm a teddy bear.